Hej och välkomna till Sundhult. Nu är det dags att börja bygga den här äggmobilen. Nu har vi klurat efter att ha sett vilket chassi vi har och funderat lite mer på hur vi kan göra layouten på allting som ska vara i äggmobilen nu när vi har fått chassit. Och då har vi klurat några steg till och jag tror vi har kommit fram till några bra, riktigt bra saker här. Och det intressanta är väl det som kommer att hända längst fram i äggmobilen. En grej som vi har att förhålla oss till, det är hur mycket vi kan bygga ut åt detta hållet framåt. Och det beror på att när traktorn är kopplad, när liksom bakhjulen kommer nära här. Vi gör fullt utslag. Fullt utslag på traktorn mot vagnen då. Och då har vi räknat ut, eller vi har mätt på den genom att svänga traktorn, att 102 cm behöver vi ha fritt ungefär. Minst. Minst, ja. Och då har vi räknat fram på draget här, så där någonstans. Då beror det ju på påskjutsbromsen. I utdraget läge så hade vi 102 på den andra. Och då skulle vi hamna ända här framme. Men jag tror inte vi behöver gå så långt fram. Nej. På denna. Det vi har tittat på är att gå 80 ut från den. Så då ska vi tillbaka lite här. Där någonstans. Så. Ta, dra den lite här också. Balans. Så här tänker vi då bygga ut på draget och så kommer vi att göra ett litet utskjut bakåt också. Vi tänker att det är inte så farligt att lägga lite mer vikt på kulan här när vi kör med traktor. Ur den synvinkeln. Vi kör ju inte med ATV, så då är det inte lika viktigt med tyngden så att säga på hela konstruktionen. Vilket kan vara en fördel när vi tänker på hur vi ska bygga. När det gäller en av grejerna som vi har klurat mycket på, det är hur vi ska få till balansen. För det är ju så att vi har reden i äggmobilen och där är det en liten lutning. Så när hönorna lägger ägget så rullar äggen ner under en lucka. Men den lutningen får inte vara för brant, för då rullar äggen för fort och så att det blir sprickor i skalet. Och den måste vara tillräckligt brant så att äggen verkligen rullar ner. Så därför är det ju ganska viktigt att få själva äggmobilen i våg för att få optimal rullning. Och som det har varit hittills så har vi haft redan ut med själva äggmobilen. Och vi vet också att med hjälp av stödbenet här framme, att man har ett sånt här stödben att veva med, så är det ganska lätt att få äggmobilen i våg på detta sättet. Lite värre har det varit att få det i längsled, att få den i våg där. Då har man kunnat använda stödbenen, men det är ändå ganska svårt att få det. Är väldigt tungt. Det är väldigt tungt när man ska lyfta hela äggmobilen med en sådan. Så därför så har vi tänkt om lite och funderat på, kan vi vrida redarna så att vi får dem på det här sättet? Så att det är den här som blir lätt att justera. Den vinkeln är inte så känslig i redarna, för att det gör bara att äggen rullar diagonalt istället. Och dessutom är det så att om vi kör på en åker som är ganska, som är brantare, då kör man hellre uppför eller ner för backen. Man kör inte gärna på skrov. Där. Så då blir det också lättare att ställa den. Så därför så har vi tänkt att vi skulle ha redarna åt detta på tvären mot vagnen. Och även att vi på det viset får en jämn fördelning av tyngdpunkten. På den andra äggmobilen så har vi ju redarna på ena sidan. Och då har vi kompenserat genom att utskjut på den andra sidan. Och då måste vi ha ett långt utskjut. Med utskjut nu, menar du en påbyggnad utanför själva vagnen åt ena sidan? Ja. Och lägger vi istället redarna så redarna är på detta viset, över jämnt fördelade, då kan vi ha lika mycket påbyggnad på vardera sida. Och då blir det lättare, vi behöver inte komma lika högt. Vi kan göra ett vanligt sadeltak och
behöver inte tänka så mycket på att det blir långa utskjut liksom på de reglerna. Så vår tanke nu det är att vi har en dörr ungefär här jag står eller där du står. Vi har inte bestämt oss vilken sida. Och där vi går in i äggmobilen ovanför den här balken som är här. Och sen har vi reden på denna sidan om oss och på den sidan om oss. Reden är ungefär 1,20, 1,24 kanske. Lite beroende på vad man använder för material och hur man bygger det. Så då har vi ett rede på den sidan, eller rättare sagt två reden högt här. Och så går vi fram lite och så har vi två redesektioner här borta också. Och emellan så får vi en gång som gör att vi kan ställa en äggback där och vi kan gå emellan och gå in i resten av äggmobilen. Det gör också att vi kan göra en dörr och stänga till hela redesektionen. Så när vi plockar äggen till exempel så kan vi låta hönsen gå ut i den andra delen, stänga där och så kunna plocka äggen i lugn och ro här inne. Och så har vi tänkt till lite på hur redorna ska se ut så att vi behöver ha en gång mellan redorna på ungefär 60 cm har vi sagt. Så det är en utav nyckelgrejerna och då får vi lättare att lägga hela äggmobilen i våg där vi har det. Redorna, på det, om vi har redorna på det hållet. Det blir väl här någonstans som väggen så att säga kommer bli till redorna? Till redorna, ja. Och sen har vi sittpinnar. Resten. Ja. Och då tänker vi oss att vi har här någonstans. Här har vi den höga punkten. Och sen sittpinnarna. Ja. Och sen går de ner. En sektion som går bakåt och en som går framåt. Så att det är som högst i mitten. Ja. Så sittpinnarna sitter så. Ja. Nedåt. Och vi pratar om någonstans runt 2 meter här i mitten tror jag det var. Ja, vi tänker oss att väggsidorna på är 2 meter, ja, upp till taket. På kanten här. Mm. Och så går även sittpinnarna. Och då tänker vi att man kan ha en dörr här för att lätt kunna komma in i sittpinnearean. Om man vill kunna lyfta upp och lyfta ner hörner. Lasta ner in hörner i transportburar eller lasta ur hörner i transportburar. Samtidigt så är det ett litet hål fram igenom till redorna här i mitten. Det gör ju att man kan gå in och så gå in. Så sittpinnarna är inte hela vägen ihop här nere utan det finns så att man kan gå igenom. Även om vi har tänkt att längst upp så är det sittpinnar hela vägen. Men det är i alla fall så att man kan dyka in och komma in under här. Och som du säger, dels så är det så att i början när vi har nya höns så har vi varit och för då sitter de gärna på golvet och då kan man plocka upp och sätta dem på sittpinnarna så att de vänjer sig vid det. Så att de inte skiter på varandra och så. Att de sitter och sover på ett bra sätt. Och dels när man får nya höns som man kan ta in och lyfta ur dem. Eller om man ska flytta dem till när vi har flyttat in dem i tunnel eller så. Så har vi ju också burit och satt dem. Tagit dem från pinnarna och tagit in dem i tunneln. Så då tänkte vi oss en dörr där. Och det hamnar mitt över den här förstärkningsbalken som är i chassit där. Och så tänker vi oss att längst bak här att vi gör ett litet utskjut på 40 cm. Som hjälper till med hela balansen lite grann att vi flyttar själva sittpinnesektionen lite. Kommer bakåt och får plats med tillräckligt många sittpinnar och så också. Och så tänker vi oss en lucka på något sätt bakåt. Och då funderar vi på att inte, som nu så har vi en lucka som vi tar ner mot marken. Men eftersom den här är högre så blir det ju lite skillnad. Då skulle luckan få bli högre för att inte ha för brant vinkel och så. Så då tror jag vi gör en annan typ av lucka och sen så ha en ramp som man antingen kan lägga in i äggmobilen när man flyttar den eller hänga den på väggen eller någonting sånt. Och som kanske är lite mer nätliknande så att när hönorna går in att de tappar ifrån sig lite skräp. Och nu är ju fördelen om vi har redorna längst fram i äggmobilen där så går de igenom hela äggmobilen och
ta av sig skit som de har kanske på fötterna om de har varit ute och sprungit i, när det regnar och så ute på grönbete, så blir det ju jordigt och så som fäster. Men då går de igenom hela innan de kommer till redarna, så att äggen blir en renare sektion längst in där. Virket. Mm, vi har gått upp en dimension på de här golvreglarna. Vi körde på 70 sist. Men då blev det lite svajigt i våra, de här utskjuten som går utanför chassit. Att det blir lite nedböjning. Så nu är det 95 gånger 45. Och det är också så att vi får upp höjden lite grann i själva under äggmobilen innan nätet kommer så också. På den förra så tänkte vi bara vikt i princip. Mm. Nu tänker vi mer höjd är det som vi känner är viktigare. Och den stabiliteten du pratade om också där. Ja. Sen är det ju lite klurande hur man ska placera dem för att det ska stämma bra med olika mått. Vi har ju olika, vi tänker ju oss samma typ av nät i botten. Och då finns ju de i vissa standardstorlekar på näten. Men annars blir det ju väldigt likt. De här ligger mycket jämnare än på den förra. De här plåtkonstruktionerna är betydligt jämnare än den förra. Här ligger de i chassit. Mellan 80-90 blir det här. Både här och här. Och om man lägger in den här. Så är det ungefär, jag för mig att det är 180 här emellan. Så det blir 90 där också. Även här, om det här det är 160 eller något sånt där. Även här blir det ungefär. Denna lej ska vi ju lägga så det stämmer med våra redesväggen. Det vi har räknat. Vi får en bak också, för vi vill hänga upp rederna. Så att inte, rederna ska inte gå ner mot marken som de har gjort nu. När vi har haft de här rederna. Vi bygger nog fasta reden som vi inte tar ur och in. Utan vi bygger reden som är där. Med nätbotten och en liten bit upp så att vi får smidigt, och så gör vi en stege så att de kommer lätt in i rederna också, hönsen. Och i den förra så pratade, som du sa, vi tänkte mycket vikt, så vi la inte in så mycket extra bärande för nätet. Vi kanske blir lite mer noggranna att lägga in lite extra så att det inte påverkas om man går där inne eller ställer till exempel sådana här transport burar med höns i, så att det inte ska svikta så mycket, utan vi kan lägga i någon extra träregel. Det vi vet, kan se den, på den förra så är detta den största som vi har. Mm. Och då sviktar det i mitten. Men för det har vi där, det är det bara hönsen som går egentligen. Vi har lagt in förstärkning där vi går vid rederna. Mm. Men där hönsen går så har vi ju märkt att när vi vill lyfta upp höns på sittpinnarna. Då, sen är det inte så att det går sönder, men det sviktar lite då. Man känner att det frestar. Om det ska hålla över tid så är det lika bra att göra det på en gång. Och därför har vi också tänkt, vi använder såna här balkskor heter det. För att hjälpa till i konstruktionen och göra det lätt för oss. Och så tar vi lite balkskor och ankarskruv för att få en bra stabilitet i alla ledder. Så att det är mycket träkonstruktioner som bär upp det. Den här husvagnschassit är inte det stadigaste. Man ser att det rickar och böjer i sig när man tar på det och så lägger lite tyngd på sina ställen. Så vi ska försöka vara noga med att få en träkonstruktion som blir basen lite grann där. Väggarna och bredden och så kan man ju säga någonting om också. Varför vi väljer vilket mått här. Mm, vi tänker oss 3 meter på bredden. Men då ska vi sätta plåt. Och den plåten som vi, ja plåten är ju helt enkelt 1 meter i, vad kallar man det, byggbredd eller? Ja. Den bygger 1 meter när du sätter, men så överlappar de med varandra. Täcklängd eller någonting sånt tror jag det heter. Ja. Jag vet. Så ja. Själva plåten är 1,10, den sorten som vi har tittat på. Och då blir det 3,10. Mm. På fulla bredd. Ja, om vi tar 3 plåtar. Och så tänker vi för att slippa kapa plåtarna så mycket som möjligt. Ja. Och så vet vi att vi kan få tag i plåt som är 2 meter hög. Så då väljer vi den höjden och den bredden. Då vet vi att vi smack, smack, smack kan få upp snabbt rätt gavlar.
Vi vet ju att vi vill ha en dörr någonstans, exempelvis fram vid rederna. Och vi vill ha en dörr här. Men däremot så kan vi tänka efter så att vi hamnar någorlunda rätt från en sida, liksom vad dörren ska vara med jämna plåtdelningar då. Den kommer komma här, va? Någonstans där, ja. Det blir 2 meter från det hållet. Och den hamnar också över själva chassiförstärkningen eller balken här då. Så att när man går här inne så kommer vi att göra det nästan uteslutande över en chassibalk också. Och så gör vi nog luftgenomsläpp uppe i nocken där då. Och tänker efter hur vi kan anpassa plåten lite grann. Framförallt här bak så blir det ju en lucka ut i mitten, så kan vi anpassa det med plåten hur vi drar den. Och det blir ju lite högre tryck på kulan på traktorn. Men det gör ju också att det inte är så känsligt här bak med att behöva ha stödben och sånt. När tyngden ligger lite mer tyngd fram där vi har ett stödhjul, så är det ju bättre än att det ligger och precis balanserar så att om man skulle stiga in bak att den skulle kunna tippa. Så. Vi vill ju ha rederna inomhus. Det finns ju de som har så plockningar ja. Utåt. Men vi tycker det är väldigt skönt att man kan gå in. Om det regnar så står du under tak. Mm. Och att du kan stänga in dig så inte alla hönorna hoppar upp på rederna. Utan du kan vara helt i fred och ta det i lugn och ro när du plockar. Och det gör ju också att den lilla gången som är i mitten mellan rederna där hönsen kommer att gå från det här utrymmet in i redesutrymmet, där kan vi ha en lucka och stänga då. Så att vi kan hålla hönsen här ute om de är inne i äggmobilen medan man plockar. Så även om det skulle störtregna ute så kan alla hönsen i princip vara inne i äggmobilen också. Får vi sätta igång? Det är bara att sätta igång och bygga. Under tiden medan vi bygger så kan du ta och titta på den här filmen om våra reden där vi modifierar en Richdale försvinningsrede. Det finns i vår videokatalog. Kommer vi nog göra rederna lite annorlunda, men det kan ändå vara intressant att se den lilla modifieringen mot hur man bygger sina reden på Richdale. Jättekul att många har börjat prenumerera på kanalen. Vi är snart uppe i 1000 faktiskt. Det är himla roligt. Och ja, vi sätter igång och bygger så får vi återkomma när vi har kommit en bit på väg och se om vi har gjort på rätt sätt här då. Tills nästa video så säger vi hej hej från Sundhult.